Idag ska vi prata om högstatuskomiker och lågstatuskomiker. Häng med! De flesta komiker är lågstatuskomiker. Och varför det? Jo, för att komikern är ju högstatus så fort hon gör entré i förhållande till publiken alltså. Hon står på en upphöjning hon har mikrofonen, hon bestämmer talutrymmet och så vidare. Därför brukar de flesta komiker lägga sig lite lägre än publiken för att bli älskade och för att ha en bra ingång i det hela. Dessutom så blir ju lågstatuskomikern ganska mycket som du och jag. Det är lätt för publiken att bonda med en lågstatuskomiker. Det finns ju olika typer av lågstatuskomiker. Den dumma, som har noll koll på sig själv och omvärlden. Eller den långsamma, som kanske egentligen är smak, men agera lite långsammare och inte hänger med riktigt i tempo, Eller förloraren som är född till otur. Eller outsiden som har en annorlunda världsbild. Man kan säga att Henrik Elmer är ett bra exempel på en outsider-komiker, En komiker som är lågstatus genom sin outsider-roll. Men ibland kan ju lågstatus-komiker bli högstatus. Det kan ju vara så att en, en lågstatus-komiker som är lite dum blir en viser den låtsas veta mer, men fast egentligen gör den inte det. Sen finns det ju också högstatuskomiker. Högstatuskomiker måste oftast ha en väldigt genomtänkt scenkaraktär så att publiken förstår, så att säga, kontraktet redan från början. Men Saja Hallberg i en typisk högstatuskomiker. Nu ska du få testa det här själv i en övning. Jag har skrivit fem stycken setups. och din uppgift är att skriva punchlines utifrån lågstatus och högstatus på var och en av de här setupsen, Alltså, du skriver 10 punchlines. Oj, jag blev verkligen lätt förkyld. Min dag började bra. Min chef är lite galen. Det är ingen mening att jag skaffar en livförsäkring. Jag blir frustrerad på min nya dator. Och som vanligt så ska jag sluta med ett eget skämt. Jag står i kassan på Ica och ska betala. Då står det två killar bakom mig och de kallar mig gubbe. De tror inte jag hör. Jag börjar plötsligt leta efter mina rabattkuponger. Jag glömmer koden till mitt bankkort. Jag ber någon ringa färdtjänst. Jag är glad att jag inte hämnades utan att jag gjorde precis som jag alltid brukar göra. <laughs>